Carl Fredrik Reuterswärd är nog kanske framförallt känd för sin non-violence-skulptur. Revolvern med den knutna pipan som nu för tiden står runt om i hela världen. Han gjorde den första versionen 1980 till minne av John Lennon som blev mördad. Och den första som sen blev invigd som offentlig skulptur var 1988 utanför FNs högkvarter i New York. Under sina 7 decennier som verksam konstnär så jobbar han i nästan alla tekniker, material och uttryck man kan tänka sig. Han brukar benämnas som ett enmanskollektiv. Utställningen Alias CFR som vi visar på Moderna Museet Malmö är uppdelad i 2 delar. Den fokuserar dels på Kilroy-projektet från 60- och 70-talen och dels på en serie sena storskaliga teckningar från slutet av 1990-talet. Under nästan hela sin verksamma karriär så använder han olika alter ego kring olika konstnärliga projekt. Charlie Lavendel, Kilroy, för att ge exempel på några. Just namnet Kilroy kommer från frasen Kilroy was here, som har sin bakgrund i andra världskriget och de amerikanska trupperna som började skriva det runt om i Europa i städerna de befann sig. Och i och med Kilroy kunde vara vem som helst och dyka upp var som helst. Och detta fascinerade Carl Fredrik Reuterswärd. I januari 1963 sätter han då in en annons i tidningen New York Herald Tribune där det gick att läsa Carl Fredrik Reuterswärd, closed for holidays 1963-1972. Så han tog alltså en 9-årig semester. Detta var absolut ingen semester. Han hade som ambition redan från början att skapa 9 objekt under samlingsnamnet Kilroy och ville skapa det här konstverket som just kunde vara vem som helst. Carl Fredrik Reuterswärd, han var tidig med att arbeta med nya tekniker såsom laser och även hologram. Många på den tiden kunde nästan uppfatta det som magi, det röda laserljuset. Och i Kilroy finns det ju då bland annat och belyser hjärtat av guld i mitten. Hösten 1989 så drabbades Carl Fredrik Reuterswärd av en allvarlig stroke. Han låg i sjukhussäng under ett antal månader och han blev även paralyserad i högra kroppshalvan. Han var högerhänt tidigare, men så fort han vaknade upp från sin koma så började han istället teckna med vänster hand. I utställningen på Moderna Museet Malmö så presenterar vi 4 stycken stora oljekritteckningar från sent 90-tal, alltså ungefär 10 år efter stroken. Och där ser vi hur Carl Fredrik Reuterswärd verkligen har hittat ett nytt konstnärligt uttryck. Intensiva kritsträck, det känns fysiskt. Det finns också, även där, precis som i Kilroy-projektet, existentiella frågor kring livet och kanske både livets början och slut. Reuterswärd själv har benämnt tiden efter sin stroke som en ny form av frihet. Och intressant är även att han efter den här tiden faktiskt inte jobbade under några alter ego längre, utan allting mynnade ut i Carl Fredrik Reuterswärd.